Hallå där och välkomna till en ny fotbollsvideo. Ja men hallå där, välkomna ska ni vara till en ny fotbollsvideo. Nu står vi här, Västerås IP vill jag på säga, Hamri. Första fotbollsvideon för året, vi har ett strålande väder. Vi ska ta och köra lite crossbar challenge idag. Det är gamla fina rackan, ni vet hur det funkar. Men om ni inte gör det så ska man alltså träffa ribban bara. Så, fem försök. Du ser cool i håret här. Ja, snygg. Så fem försök var, man ska träffa ribban så många gånger man kan. Inte svårare än så. Då kör vi! Ja, varsågod, nu börjar Johan! Ja, det är jag, Johan. Johan är jag. Åh! Jocke! Kör! Kör, Johan, nu! Nej, det är så äckligt. Ja! Johan! Nej! Två skott kvar, nu kör vi. Johan, Nästa, baksida räknas. Sätt igen. Aj! Det är läskigt dåligt. 0 av 5. Men han gillar inte redan. Hon gillar klassikillar. Gillar klassikillar. Då är det min tur. Mappedix. Vad paddas. Direkt. Ingen har ju suttit den här så länge, så det blir. Antonio, varsågod. Boo! Satt. Nej. Hej. Tjej. Vad händer? Upp med den. Jag har fått upp den idag. Nej! Yeah! Vilken. Nu kommer den till. En till. Nej. Ja, det har varit bättre till slut i alla fall. En bäst än så länge. Ja, det har varit jättebra kontot än så länge. En träff alltså av 15 skott. Vilket äckel! Hej! Nej! Sista, det gäller nu! Det blir inget. Ja, Olle satte varsin. Det betyder sadden alltså. Om jag sätter den så måste Olle missa så att det blir. Jag börjar. Suni, what the top? All press på Olgod. Kan han göra det? Måste visa tydligt att du ska. Han vinner! Hon gillar. Vänner intro, varsågod. Jaha ja, det betyder alltså att jag plockar hem den första crossbaren för året. Otroligt, på andra plats och ni missar allihopa. Kolla in de andra fotbollsvideorna, finns i beskrivningen också. Lämna like också, så ses vi nästa gång. Nej, Kolla. Såg du nära då?